Transformers Universe, Legend Class, Rodimus, Wheelie, Brawn, Beachcomber, Warpath och Cosmos. Ja, här har ni Legends figurerna, några av dem i alla fall. Jag tror att det saknas, det finns en Cliffjumper vet jag i Hasbro-versionen av de här. Men ja, det är väl de, det är egentligen den här fick jag med som bonus i princip. Så då var egentligen de här jag var ute efter först och främst. Ja, kanske inte Wheeler då, men de här fyra. Så fick jag de här med i paketet kan man säga som jag köpte. De är Legend Class. Ni vet storleken, vad det innebär. Om vi tar in, vi kan ta in en Grimlock och ställa hem det här. Kan ni se hur stor den är. Jag hör bra. Så att, ja. Så. Men vi sätter väl igång med de här små sköna sketerna. Vi kan väl börja med Rodimus. Jag antar att han syftar till Rodimus Prime. Han är en sportbil som det står på hans paket. Ja. Väldigt trevlig sådan. Varför de har gjort en Rodimus Legend Class när det redan fanns en i deluxe size, det kan jag faktiskt inte ge ett bra svar på. Jag har ingen aning. Men så är det. Transformation, simpelt. Börjar med att fälla upp den. Sen tar vi tag i hans ben. Gör vi inte alls det? Jo, det gör vi. Vi drar tag i benen. Och jag fick in de här precis nu. Så att jag har typ förvandlat dem en gång. Så. Så drar ut benen på honom. Och särar på dem. Sen så tar vi framdelen här. Vi drar ner hans armar. Och fäller ner framdelen. Pressar upp den här där bak. Nu ska vi se. Den här ska tabba i. Här någonstans tror jag. Så där. Och ja. Där har vi Rodimus. En liten mysig figur. Ställ den här. Wheelie. På hans textback stod det att han var en Junk Planet Speeder Mode. Bil av något slag. Så ja. Ja, Wheelie är ju Wheelie, så vi sätter väl igång. Så fortare man blir av med den, desto bättre. Jag tror väl inte att det finns någon som egentligen tycker om Wheelie. Så, följer ut de här. Så här på benen. Här nere har vi hans fötter som ska ut. Viker de ut så där. Så. Och rättar ut hans bröstkorg så där. Här har vi Wheelie. Ja, vad säger man? Han är ju hyfsat lik Wheelie, faktiskt. Så att, ja. Här har vi Brawn. Brawn är en Jeep, väldigt lik sitt Generation 1 self. Han har ett litet problem. Det är precis på gränsen att markfrigången funkar på de här. Så att, ja. Brawn. Man drar ut de här. Särar på benen lite grann. Vi drar ut armarna på honom. Sådär. Och sen hela tiden här så handlar det om att tabba in någonting i bröstkorgen på dem. Och så pressar vi upp sista biten. Och så pressar vi upp sista biten. Sådär. Jag vet inte om ni ser. Men han är väldigt lik Generation 1 ansikte. Vi har Beachcomber. Jag ställer mig frågan varför de har ställt satt dit ett kanontorn på honom. För att jag har för mig att han är pacifist. Jag kan ha fel. Men jag tycker inte den passar in på honom. Men han är också väldigt lik Generation 1 Buggy Jog. Han har också lite problem att det är väldigt svårt att få honom att stå jämnt. Att han blir gärna lite wobblig så här. Så man har lite grann att fippla med när man ska förvandla honom. Börja med att dra ut armarna. Så och så. Så vi får dem i vägen. Vi tar och fäller ut här. Hans ben. Och vi vinklar in dem här. För att fälla ut fötterna. Sära på dem. Och sen så tar vi den här delen. Och så pressar man in den så kommer hans huvud upp. Här ser vi ju någon som de verkligen har
fått ett ordentligt ansikte på som verkligen liknar Beachcomber. Stämmer den här då? Så. Här har vi ju en av mina absoluta Transformers-favoriter i serien någonsin. Och det är Warpath. Tyvärr så har han väl ett ganska... hade kanske önskat lite mer av hans tank-mode. Att man kanske hade lyckats fippla fram armarna här eller liknande. Men ja, man kan inte få allt. Det är trots allt en legend. Börja med vilket bena. Sådär. Ta de här. Då vinklar vi bak hit. Som sagt här. Då vinklar vi bak dit. Vi tar hans armar. De sitter i peggar här. Så vi bara peggar ur dem. Så. Sen står han här och fäller ner. Så kommer hans händer ut. Vi viker fram den här delen. Vi fäller upp hans huvud. Sådär. Och vi tar kanontornet och pressar in den. Här har vi lite... lite känslig del, så man måste vara jävligt försiktig där man, för att den går lätt av. Så. Och Warpath ser ut som Warpath. Path. Jag gillar honom verkligen. Jag tycker att det är nice att de faktiskt tog sig tid att göra de här Generation 1-liknelserna till oss collectors. Så, vi har sista. Cosmos. Han är... sitt T-fot själv. Den han enda Transformer som någonsin har talat med brytning på spanska. Det som jag lade märke till mest i serien. Så vi tar ut benen här. Sådär. Och den här är lite vansklig för att den sitter på en ganska dålig ball joint. Sådär. Sen vecklar man bara ner dem hit. Så. Vi tar armarna och vi släpper ut dem. De har hela det här paketet. Och när man viker ner benen här, jag vet inte om ni ser, så kommer hans huvud upp. Per automatik. Automagiskt. Så, han har i övrigt ingen artikulation i armarna, så han får stå här med sin och spänna lite. Så. Sådär, där har vi dem. Han har lite ståproblem. Okej. Okay. Så, där har vi Legends Class. Vi har Cosmos, vi har Rodimus, vi har Wheelie, vi har Brawn, Beachcomber och Warpath. För min del betyder de här figurerna jättemycket. Kanske inte Rodimus, men de övriga. Först och främst då Cosmos, Brawn, Warpath och Beachcomber. Förlåt. För att de fyller in det här hålet som saknades i Classic-serien med några favoriter från Generation 1. Så ja, absolut kan ni få tag på dem, rekommendera dem. De börjar bli svåra att få tag på. Så jag kan säga så här att jag betalade en hutlös summa, tyckte jag, för att få tag på dem här. Jag betalade nästan, nu ska vi se, jag betalade $95 inklusive frakt. För att få tag på dem. Och ja, allting beror på hur mycket pengar man vill spendera. De går ju att köpa löst också. Men jag vill ha alla på en gång. Och ja, då får man skylla sig själv. Men jag rekommenderar dem verkligen varmt. Har ni dem inte så, och känner att ni behöver fylla på era hål så att säga, så införskaffa dem. Om man ska välja ut några så är det Beachcomber som är väldigt speciell. Han är väldigt trogen. Vi har Warpath. Och Brawn, det är de tre som man kanske ska. Sen är det ju svårt att låta bli vilja ha Cosmos också. De här två är inte lika nödvändiga. Speciellt kanske inte Rodimus då. Så att, ja, Transformers Classics, Universe, Legends, Cosmos, Rodimus, Wheelie, Brawn, Beachcomber, Warpath.